Jag säger välkomna, vi ska prata serieförvärveri. För jag sitter nämligen här med VD och grundare Daniel Kaplan från Storskogen. Välkommen! Tack så mycket! Ni är ju lite börsaktuella eh, på väg in till börsen. Men innan vi ska prata det så tänker jag att jag skulle vilja höra lite så här. Vad är grundtanken bakom Storskogen? När du drog igång det? Mm. Nej, men det var jag, Ronny Bergström och Alexander Bjärgård som, som stod och pratade om det här. Fantastiskt fina bolag. I det här fallet var det uppe i Norrland. Eh, barnen har flyttat hemifrån, vill inte komma tillbaka. Eh, liksom för stora bolag för personalen att ta över. För små för riskkapitalbolag. Växer kanske inte tillräckligt snabbt för dem heller. Och säljer man den till en industriell spelare, eh, men då kan det vara att de bokstavligen flyttar produktionen och lägger ner den här orten där man, har, eh, där man bor, så att säga. Yeah. Så då kände vi att men här behövs det en långsiktig ägare, här behövs det någon som kan ta hand om de här bolagen på ett bra sätt. Det var så det började. Aha. Och Du är ju själv eh, gammal entreprenör och har drivit många bolag. och Det här är ytterligare ett bolag du startat. Är det, är det, jag tänker att det är entreprenöriell drivkraft som ni också letar efter. Nu låter det som att det är generationsskiften, men Aha. finns det andra bolag där ägarna är kvar? Ja, men det är ganska vanligt att de är kvar, åtminstone ett tag. Och, och även de som är generationsskiften och tror att de ska gå i pension. så får, Vi försöker ju ge dem en, en ny start, att det är otroligt kul. Vi kan hjälpa dem eh, göra de här tilläggsförvärven, utöka fabriken, eh, rulla ut i nya länder, ta nya produkter. Så att det, det bästa är ju när vi får dem att tycka att det här är superkul i några år till i alla fall. Eh, och sen hittar vi ju en succession ofta om det är generationsskiften. Men, men absolut vill vi att de ska vara kvar. Det är ju roligt. Och jag tänker så här, ni får ju epitetet och serieförvärvare. Det är mm. ganska befogat, för ni har gjort 144 mm. förvärv sedan 2012. Mm. Det, det är rätt många. Mm. Bara i år, 2021, är det ju 40 plus förvärv. Ja, det stämmer. Och då är vi bara i september, än så mm. länge. Men så här, vad är det ni letar efter när ni mm. hittar bolag? Det ska vara fina bolag, de ska vara lönsamma, starka marknadspositioner. Eh, vi ska tycka att de ska vara hållbara. Och Vi ska tro att de här ska kunna finnas kvar så att säga, om hundra år. Det ska vara liksom en relevans som är riktigt långsiktig. Ja. Eh, och sen så ska vi gilla grundarna och ledningen och kulturen och, och förstås att vi tycker att det är ett fint bolag. Och ja. mm. mm. Vad är då ett fint bolag? Alltså är, det, är, det, är det jättemycket tillväxtmöjligheter? next big thing, mm. liksom Fancy appar de ska utveckla eller är det mer åt den här klassisk industri? Stabilitet i kassaflödena? Mm. Tillväxt är trevligt, men hellre stabilitet. Ja, jag skulle säga det sistnämnda. Vi, vi letar primärt efter fina bolag som ofta är i stabila industrier som inte är under stor förändring. Vi, till skillnad från många andra serieförvärvare är ju dock aktiva i väldigt många olika typer av industrier. Vi har ju idag 99 affärsenheter i 12 vertikaler, så vi köper både digitala tjänster och då kan det hända, och vi har en del e-handel också som växer snabbt, men vi har också installationsföretag och industriföretag som är lite mer av den stabila typen, säga. Och det var egentligen min nästa fråga. Så där, väljer ni en nisch eller väljer ni lite mer bredare? Och jag fick svaret där, 99 mm. affärsenheter. Hur, hur håller ni ihop det här? Mm. Nej, men vi är väldigt, väldigt systematiska förstås när det kommer till kritan. Vi, det handlar om att älska alla sina barn lika mycket. här Så Vi har affärsvertikalansvariga liksom, eh, som oftast är erfarna vd och supporter av investment manager som jobbar med bolagen dagligdags och i styrelserna. Eh, och vi är ganska aktiva ägare, men vi tror ändå på att det ska vara en decentraliserad modell. Så att det är ändå ledningen för varje bolag som fattar sina egna beslut. Och så försöker vi stödja och utmana dem på olika sätt och vis att det blir lite bättre varje dag. Ja. Och det har varit ganska många förvärv här nu. Då. Mm. Eh, och jag tänker sådär, en vanlig fråga som du får är ju säkert ”börjar bolagen ta slut?” Men det vet vi ju att det gör de inte Vi har jättemycket entreprenöriell drivkraft i Sverige. Men, men så här, vad, hur många finns det potentiella förvärv kvar och Visst börjar ni väl expandera även internationellt? Är... Ja, men, det, men Det stämmer jättebra. Så jag tror att Tittar man i Europa finns det ungefär 400 000 bolag i, dem, i den typen av bolag som vi letar efter. kan man säga. Och Det betyder att det är egentligen en oändlig ja. pool av bolag. Och det finns oerhört mycket i Sverige också. det sagt, så våra dotterbolag de vill ut i världen. De vill göra tilläggsförvärv köpa sina varor, de vill sälja sina varor och de vill också hitta kollegor ute. Så de tycker att vi ska röra oss utomlands. Vi själva, vi, vi finns ju då i ett antal olika industrier och ser ju att ju större pool av bolag vi, vi kan välja från, desto bättre förvärv kan vi göra. Och vi ser just att det här, det behovet som vi tillgodoser, att hitta en långsiktig professionell ägare för sitt bolag som man har byggt ett helt livstid. Det finns ju en del serieförvärvare i Sverige, även om kanske inte alla är lika breda som oss, men utomlands är det här en ganska vanlig, för, ovanlig företeelse. Så här kan vi verkligen eh, hjälpa till och täcka ett behov. Och det är förstås en, en otrolig affärsmöjlighet. Så vi, vi ska fortsätta rulla ut i nya geografier, eh, kan man säga successivt. Och för, för det som är ovanligt, eh, tänker jag då, är att det finns, ja, men det finns riskkapitalbolag eller man kan börsnotera sig och så vidare. men den här... Familjen Storskogen, där det finns mm. en evig ägarhorisont och man kan få fortsätta, men i den här helheten. Det är det som är lite ovanligt, eller? Ja, men exakt så. Och jag tror det finns några till som har lång ägarhorisont i Sverige, men internationellt som sagt väldigt ovanligt. Att kunna få en systematisk, professionell och kapitalstark ägare, men som på riktigt bryr sig om sitt bolag och ser till att det ska vara framgångsrikt länge. Ni, ni, har, ni har inte sålt något bolag än? Nej. Så ni? Nej. Nej, vi har aldrig sålt något, Vi har aldrig lagt ner något, vi har aldrig flyttat produktionen. och i princip alla, 97 tror jag tror var lönsamma förra året, trots covid. Och i år så ser det ju bra ut. kan man säga. Just det. Men, men, men kan ni sälja? om det jag tänker så där, någonstans måste ju ändå bolagen drivas, De måste ju ja. ändå gå bra, annars så finns det ja, men vi, vi, Jag skulle säga familjen. Det är nog hälsosamt för våra vdar att veta att det kan finnas en konsekvens om man ah, okay. sköter sig under längre tid. Ja. Så att Det är klart att vi kan och säkert kommer att sälja något bolag någon gång. Men de ja. första tio åren har vi inte gjort det. Ah, det. Utan vi, vi har ganska gott självförtroende att vi kan hantera de mest märkliga bolagssituationer och se till att det där slutar som ett framgångsrikt och lönsamt bolag. Och varför skulle en entreprenör vilja sälja till i Storskogen? Men jag tror att det är om man verkligen vill ha den här långsiktiga ägaren som tar hand om det man har byggt upp och kanske bygger vidare på det, gärna tillsammans med entreprenören. Och är det ett generationsskifte så tar ju vi vid och är nästa generationsägare. Det är så vi ser det. Så att det, är, det är de som är ute efter långsiktighet vi passar bäst med. Och för investerarna nu då i Storskogen mm. då är man ju lite nyfiken på vad betalar ni för de här förvärven. Och hur betalar ni? Är det med lån? eller med kassa? Ja. Hur, hur brukar generellt sett en transaktion gå till? Vi försöker ju inte betala det lägsta priset för bolagen utan vi försöker hitta en rimlig prislapp ja. som säljaren tycker känns bra. Så att de tycker att det här är välbehandlade och som vi tycker liksom reflekterar bolagets risker och möjligheter. Då, så, att säga. så rätt prislapp, inte lågt, inte högt. Eh, och Det här är ju då helt olika för olika typer av bolag i olika industrier förstås. Sen så betalar vi, köper vi ofta kanske 90,1 procent, alltid en majoritet, över 50 procent. Jag tror inte vi har något bolag som äger mindre än 70 procent faktiskt idag. Eh, I snitt tror jag vi äger 94 procent av bolagen. Och Då låter vi oftast ägarna så att säga, Säljarna har kvar en bit. Mm. och Sen om 4-5 år, om det går precis som du ska, ja, men då kanske de har möjligheten att sälja till oss om de vill. Och vi har möjligheten att köpa tillbaka den sista så att säga, eh, 10 procenten om vi vill. Men det kan också vara så att vi under lång tid, kanske till och med under väldigt lång tid så kan ledningen ha kvar ett delägande i det enskilda bolaget. Just det. Eh, och vi betalar, än så länge har vi inte betalat med aktier. utan eh, Vi har ju väldigt många av våra bolagssäljare som är delägare i Storskogen. Men då har de nästan alltid kommit tillbaka två år efter att vi har köpt deras bolag och sagt ”Kan inte jag få investera?” Och då har de fått komma in. Ja. Eh, och det har ju varit en otrolig kraft för oss, tycker jag. De, de sitter ju i varandras styrelse. Vi driver ju inte synergier, men de hittar synergier när de är med delägare i Storskogen. De hittar nya case ja. för oss att köpa. De är med och utvärderar casen. Eh, och även långt efter att de har pensionerat sig är de ju väldigt aktiva och hjälper och stödjer. Så de är ju entreprenörer och affärsmän ute i och de, Det är en livslång vana så att då fortsätter de att hjälpa oss. Ja. Och det är viktigt för er att få in dem i familjen Storskogen genom ägare. Ja, men så verkligen, att verkligen så är det. Men, men du nämner ordet synergi. Och den är mm. ju väldigt intressant i kontexten mm. här. För det är inte vad ni letar efter. För det nämndes, det pratar man ju om förvärv att man vill hitta de här synergierna. Mm. Men det är inte nödvändigtvis för er. Det är, det är därför Nej. det kanske finns 99 affärer det det. Och det är ju klart Att köpa ett bolag och sen drivas kraftig förändring eller synergi, det är en ganska hög risk i det. Ja. Då måste folk sägas upp och det ska flyttas och det ska göra saker. Dels ganska blodiga processer, men inte heller särskilt värdeskapande alltid. Utan vi vill ju verkligen ta vara på varje bolags bästa egenskaper. Mm. Sen kan det vara så att ett enskild, en enskild affärsenhet väljer att göra tilläggsförvärv och vi hjälper dem med det. Men då är det ju just att då ska man hitta en, en produkt som kompletterar existerande produktportfölj eller geografiskt. eller Man måste tycka om varandra, man måste gilla och vilja jobba tillsammans. Men gör vi det, så gör och vi gör ganska många tilläggsförvärv. Och där förstås, på affärsenhetsnivå, där sker ju massor med synergier ja. som drivs av ledningar för de bolagen. då. Och jag kan tänka mig att det finns ändå någon form av synergi att få vara i storskogen som helhet. Alltså att jag menar, ni, ni kan komma in med kapital kunskap eh, mm. från de olika affärsområdena som ändå kan bidra med tillväxt. Mm. Mm. Jag tror att man, det kan vara ganska ensamt att vara entreprenör. Det vet ju ja. jag som ja. har drivit många bolag. Och Att få ha andra vd någon att fråga, någon att bolla saker och ting med när det är tuffa tider, Det här kommer covid, och veta att jag har kapital i ryggen så förra året hade vi ju en ganska stor satsning. Vi byggde ut fabriker, vi köpte maskiner. Vi, vi har ju haft en organisk ebitda nu på 43 de här första sex månaderna. 2021? 2021. Och det är ju därför att vi satsade ganska hårt förra året. rekryterade folk och var liksom kontracykliska. Och det tänker vi ju... Och när vi var på toppen av högkonjunkturen för några år sedan, då bad vi alla... Vi hade en, en workshop för alla vd där vi bara pratade vad vi gör vi nästa lågkonjunktur. Så att bolagen var relativt väl förberedda för covid när det väl kom. Så att säga. Ja. Utan att vi någonsin skulle kunna tro att det skulle komma äh, en det, covid. Jag så att säga. Det hade varit äh, imponerande äh, om annat. Äh. Men, äh, men Daniel, nu är ni på väg till börsen. Mm. Vad är syftet med en börsnotering och, och, och varför är ni aktuella på börsen? Men vi har ju haft en, en tillväxt som är ungefär 68 inklusive förvärv de här senaste åren. Äh, och Det är ju en takt som vi siktar på att fortsätta hålla, en tillväxttakt som vi fortsätter att hålla. Och det där kräver ju egentligen kapital för att kunna fortsätta förvärva bolag för att kunna satsa på organisk tillväxt också. Så att, och det är klart att Vi har redan 1500 aktieägare. Det är supernaturligt för oss att komma ut på börsen erbjuda en likviditet i aktien för de som redan är aktieägare men också, framförallt för oss, få tillgång till kapitalmarknaden för, en, för kapitalresningar och tänk kapital och kunna fortsätta förvärva den här bolag och fortsätta vår resa. Jag förstår. Och vad är rimligt antal förvärv framöver? Har ni någon sån målsättning, eller är det mer ja, när vi hittar bra case så köper vi dem? Alltså det viktigaste är att vi hittar bra case och så köper vi dem. Alltså vi, med att vi, har så, vi har en evig ägaragenda, så att gör vi ett dåligt förvärv då får vi leva med det. så Så att säga. <laughs> e, och, och jobba med det. Så att helst väljer vi bra bolag och undviker dåliga bolag. Så att säga. Det låter väldigt bra. Det är en bra idé. Och, så Det är det enskilt viktigaste. det sagt, så kan man väl säga att i början av året så var vi ju primärt så sent som förra året var vi primärt ett svenskt bolag och förvärvade bolag i Sverige. Men började då etablera oss då i Tyskland, och Schweiz, och UK och nu också då Norge och Danmark. Så nu har vi plötsligt, till skillnad från i början av året, hade vi då egentligen bara ett svenskt team. Mm. och sen så kom det in någonting tyskt och ett schweiziskt. Och, och nu så är vi ju då, finns vi i sex länder med så att säga, investeringsorganisationer och förvärvsteam. Då, så att, ja, så de sitter ju och letar lokalt, det är inte du ja, som behöver sitta och exakt. leta i tyska bolag. Exakt, absolut. Så att, vår kapacitet med att göra förvärv är ju otroligt mycket större än vad det var bara för fem, sex månader sedan. Ja. Jag tänker så här avslutningsvis. Vad, vad, vad ser du Storskogen är om tio år? Mm, det är en utmärkt fråga. <laughs> Jag tror det börjar och slutar med att våra bolag mår bra. Att vi är den bästa ägaren för små och medelstora bolag. Det vill säga att de fortsätter att frodas och, och gå med vinst. Och gör de det, då har vi ju plattformen för att kunna göra fler och fler förvärv helt enkelt. Så vi brukar ju säga att vi ska bli världens största lilla bolag. Med fokus och kärlek till det enskilda bolaget men så att säga, successivt rulla ut i, i de flesta större marknaderna och gör, driva våra affärsidé på det sättet som vi redan gör. Då. Ta, köpa fina bolag och, och bygga vidare på dem. Då. Så att, och jag tror vi har står i någon investerarpresentation att vi har på medellång sikt en, en målsättning med 15 miljarder i ebitda. Så att det är, vi, har, vi har höga ambitioner, ja, men, men i slutändan... Köpa fina bolag och ta hand om dem. Det är där det slutar och börjar. Liksom, så att säga. Det ska vara en hel del fler bolag som ska välkomnas in i Storskogen-familjen. Så är det. Mm. Du, Daniel, jättestort tack för att du kom hit till studion och berättade mm. lite mer om Storskogen. All lycka till här nu med börsnoteringen och resan framåt. Tack snälla.